då, det är en tia det med. Det är ännu större. Det här är fin. Det här är ruskigt fin. One weekend at the end of March in the Nordic archipelago, two Swedish pike fishermen had their experience of a lifetime. Join them to witness one of the most incredible moments in the history of European pike fishing. Oj, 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 oj. In less than 3 days, they landed more than 150 pikes, including 22, weighing well over 20 pounds each, and two real beauties, over 33 pounds apiece. Det här är så livet att gå ut på. Just det, det är helt underbart. These two experts will teach you how to jerkbait and offer masses of useful tips on how to trick monsters like these into biting. In 2005, Pike Fever won the award Best Fishing Film of the Year. Lean back and enjoy this amazing fishing story, Pike Fever. Kolla ryggen, vilken jäkla as alltså. Jag kan inte få upp den här. Oj, oj, oj. Du, Ankalina. Åh, det är en tia till. Ah, vilka fiskar. Woho! Oj, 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 oj. Helt otroligt! Helt otroligt! Oj, oj, oj. Det här är alltså jerkbaitfisken när det är som bäst. Ja. Det är helt makalöst alltså. Det är en tia till. Oj, oj, oj. Det här är en 13 kilos i alla fall. 14 kanske. Kolla vad han drar. Det är bara åker ut alltså, Lina. Jag såg hela sidan, vet du. Den var riktigt stor. Vilken jävla fiska. Va? Juhu!